Tjena Max Nyman och välkommen till ett specialavsnitt av Spelkväll här på Lisebergs spelhus. Så häng med! Så här går det till. Spelarna kommer delta i 7 spel. Vinner man ett spel så får man en poäng. Och den med flest poäng i slutet vinner. Så spel 1. Mario Kart Arcade. Alla som har spelat Mario Kart vet hur enkelt det är att komma från första plats till sista. Därför får spelarna hålla i nerverna extra hårt i det här racet. 3 varv kring banan och den som kommer först i sista varvet och hela loppet tjänar in en poäng. Låt oss köra igång. Det skulle vara Mario då. Dr. John. Och så ska jag vara gris. Ja, vad sa du då? Okej, var kör vi? Master. Nej, jag fick en jävla bra. Shit, jävlar. Jag fick inte så bra. Jag fick inte ett flygplan. Jag kommer förlora stort. Jag kommer äga stort. Nej, vad fan, det kommer accelerera automatiskt för mig. Kolla, Mix är så dum nu. Alltså, vad tunna. Är du? Du är bara sushi eller någonting. Tunna. Kart number 1, Pongchon and kart number 2, Mario and kart number 3, Toad and so. Kart number 4, Donkey Kong, and, the race and, is and. About to begin. Oh yeah. Oh yeah. Ah, flytta på dig. Ah. Vad du ser som jag gör på bilden. Jag tror först det var jag. This is intense. This is intense. Oh yeah, kommer för allihop. Ah, flytta på dig. What, vad gör ni? What? It's teaming up. Hey. See ya. Yeah! Oh shit! Oh. Det är laggar! Jävlar! This is intense! Jag jagar grisar. Det ser likadan ut som jag. Oh yeah! Åh, tugg, tugg, tugg! Ah, shit! Nej! Det är sönder! Nej! Wow! Shit, shit, shit! Mohohoho! Oh! Ah! Yep. Nej! Ah!
Sluta bara. Sluta, nej! Jag vill vinna! Det är precis bredvid André. Nej, det är slutet! Nej, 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 nej! Fan! Nej! Ja! Nej! Jag var ju fan först! Oh yeah! Jag kom... Lite as! Nej, jag kom tvåa bara! Fuck! Nej, synd jag kom. Jag var så nära! Okay. Jag var först där, nu har jag en poäng! Jag kom tvåa! Spel 2. Good luck. Att fånga en nalle på en klo ser lättare ut än vad det är. Här krävs precision och snabba fingrar. Så du måste träffa rätt så snabbt som möjligt. Först den som fått ut två gussedjur i spelet får en poäng. Nu börjar vi. Okej. Klara. Färdiga. Kör. Man kan bara hålla in. Nice. Nej! Nej, fick du det? Ja. Nej! Är det först eller två vi kör? Ja. Okej. Okay. Jag fastnar. Kom igen. Du har inte vunnit det. Släpp då! Släpp då! Åh, ja, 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 nej, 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 nej. Härligt! Nästa björn! Nästa björn! Åh, nej! Jag har den! Nej! Den sista! Yes! Nej! Åh, jag ska inte bli så fast! Han vann fast! Skit i båt, alltså! Jag skulle bli så fast! Spel 3. Pac-Man Smash. Här krävs det att man jobbar tillsammans. För att kunna tjäna hem ett poäng måste först lagen, som bildas genom att singla slant, jobba ihop för att vinna första matchen i det här upppumpande airhockeyspelet. Sedan får det vinnande laget möta varandra och den som vinner den matchen vinner även poängen. Häng med. Okej, är det rör nivå? Ja. Okej, nu är vi klar med. Är vi med det? Ja, ja, kör vi! Oh. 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 Hey. Oh, nej! Ja! Stora, stora. Ja, stora, ja. Stora. Nej. Stora. Nej. Akta stora, stora. Nej. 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 Nej, borde hålla med. Passade med så. Oh! Jag är sämst! Jag är så fan!
Ja! Nej, vad? Vad hände? Jag ser att jag fastnade ju. Vad då kommer mina skor? Nej! Jag ser en om. Vad fan, det är ju stort som helst. Losers är det jag har. Det skulle täckt mig. Jag vet, jag borde gjort det, men det var så jobbigt att jag håller på den här sidan liksom. Spel 4, galoppbanan. Spelarna får tre bollar var som de ska rulla in i hålen som ligger längre upp på spelplanen. Det röda hålen ger mest poäng. Och ju mer poäng som kommer in i potten, desto längre springer spelarens häst. Den häst som kommer i mål snabbast tar även med en poäng till sin spelare. Nu rider vi! Spel 5. Bollplanket. Pricksäkerhet är det som krävs i nästa spel. Varje hål har olika poäng. Satsa antingen på att endast träffa de höga poängen eller vara snabb på det låga. Hur taktiken än gäller så är det den som har lyckats samla ihop mest poäng som tar hem ett poäng i spelkvällen. Nu kastar vi. Klara, färga, gå! Oh.
Fan, jag kan inte vara här slag. Det här är ju hur svårt som helst. Det är asvårt, ja. Det är bara att testa på 10 här, 10 är det såhär. Ja, det är jättesvårt. Det är slut. Okej, vad fick du då? 250. Niklas 50! Vad fan? Alltså Andreas 140 och jag och Marcus 50. Jag försökte inte vara de bättre tiderna, men jag fick inte. Satt du 150? Satt du 100? 30 någon gång och så 20 någon gång och så 10 mest. Ah, okej, Nicke vann. Spel 6, Waterball. Varning för blött spel. Spelarna ska använda sina vattenpistoler för att skjuta bollen flera varv runt banan. Ju snabbare varje varv går, desto mer poäng får du. Men akta dig för trycket i pistolen så du inte kör bollen hela vägen tillbaka till starten igen. Spelaren med flest poäng vinner matchen och tar hem en poäng i striden om att bli spelkvällsmästaren. Waterball hade vi tänkt att köra här, så att vi har bett oss ut och ja, nu ska vi köra här istället. Klara, färdiga, kör! Okej, du får köra om en gång, Niklas. Den enda som kan få poäng just nu då är Nicke. Först kommer du ihåg alla poäng? 1490... Jag fick bara 1000 gånger till. Ja, för att han måste komma över mig för att det ska göra någon skillnad. Så att han måste komma över. Du måste få över 1498. Okej. Då kör vi. Klara? Färdiga? Gå!
Marcus. Åh, oh, jävlar. Bara, han vann. What the? Jag ska bara kolla på... Han fick ett. Fan, vad alla fick bra score nu. Han fick ett. Va? Fan, ni fick bättre än mig på tidvarven nu. Ja, det sök. Nästa. Nej. Vad? Du Spel 7 och sista spelet, klubbslaget. Styrka och pricksäkerhet är det som gäller i sista spelet, men oroa er inte. Missa räknas inte om man får köra om. Den som hamnar högst på mätplankan vinner kvällens sista poäng. Låt oss slå. Okej, nu är vi alldeles strax klara med det här. Vi har en enda gren kvar, eller spel, eller vad vi nu ska kalla det. Och det är det här! Så vi ska helt enkelt slå den där jäkla hammaren som Andreas håller just nu. Och försöka komma högst, och den som kommer högst får ett poäng helt enkelt. Så! Ge mig klubban! Åh, jävla tung nu. Okej, okay, så nu kommer vi köra bästa av fem slag. Så det bästa slaget av sina fem slag är det som räknas som ens poäng. I princip, så det är de andra ska klå. Så vi kör! Ja. Jävla tung! Ja. 30! Det är bra. Det var inte bra! 45! Okej, okay, sista slaget. Okej, okay, 45. Är det Jakobs tur? Ja, nu är det min tur. Jakob! Mer nu, Jakob. Okej. Okay. 33. 46? Var det 46? Ja. 47. 47. Nej! Ja, det är noll. Nej, nu ska jag testa en annan teknik. Och så... Jag ska testa med andra armen. Fan, det går inte. Nej, jag måste köra med det. Det är 49 eller någonting. Jag tackar för mig. Vad blir det då? 48? Fan, klarade du mig. Det gick inte så bra. Ah, fan. 25. Ja, 25. Ja, 25. Ja, 30 där du. Minst tack. Det är ju helt identiska slag. Det är så här unikt. Jag kommer inte högre än du får. Okej. Här har vi då Niklas som ska ta hem guldet i år. Får du några ord att säga innan? Jävlar. Okej. Okay. Skit. Två slag har skett nu. Igen, va? 62 eller någonting. Vilket betyder att han har redan vunnit, men han fortsätter ändå. Här är vi 59-60 där igen. Ja, ett par eller? Ja.
Ja, han gjorde sitt sämsta slag någonsin. Slå ett first. Vad var det som fan? Men tror du inte jag har tagit i redan eller? Tanken fast sig själv just nu. Typ riktigt den gången. Wow! 74! Oj! Nu har vi kommit till slutet av denna spelkväll. Och tack så mycket till er som har kollat. Tack så mycket till Lise Berg som har gjort att vi har fått spela deras spel. Och grattis så mycket till Niklas som då har vunnit denna spelkväll. Så här ska du få din fina spelkväll. Där är den. Tack. Har du? Okej, bra. Vi andra har fått ett tröstpris här då, som är en klubba. Men ja, vi hörs nästa gång. Så, hallå! Hallå! Hallå!